Kerstin, det blev ju fredag eftersom ni har tyst vecka i samband med att ni tar ett räntebeslut. Och det blev ju lite dramatik igår. Jag förstår att du och Cecilia som står där nere, hej hej, har gjort en massa intervjuer och det är en massa annat som kommer. Det finns det redan de som här i Visbys gränder som säger att det faktum att Riksbanken sänkte med 50 punkter igår är egentligen en bekräftelse på att penningpolitiken under ganska lång tid har varit allt för stram. Kommentar. Okej, det vi tar den stora frågan först. Men kort svar. Tack för att jag får vara här, då ska jag börja med att säga. Och jag ska försöka att svara på din fråga och gå igenom lite bakgrunden till vårt penningpolitiska beslut. Men det här med penningpolitik är ingen exakt vetenskap. Man kan aldrig säga att någonting är exakt rätt eller fel eller det där hade varit en mycket bättre väg att gå. Och vi har ett mål, direktionen på Riksbanken har ett gemensamt mål och det är att vi ska ha en inflation på 2%. Och det är det vi jobbar på hela tiden. Så att vid varje tillfälle under de senaste åren så har 2% inflation varit i fokus och för våra beslut. Och så var det också den här gången. Så att det är jätteviktigt och man kan inte säga om det var rätt eller fel, utan vi hoppas nu att med den här sänkningen till 0,25 så kommer vi att stödja svensk ekonomi, företag och hushåll och se till att efterfrågan ökar ytterligare och att inflationen kommer upp till 2%. Effekterna på kronan har vi redan sett, det gick ganska fort. Ja, det såg vi, men det får vi ju se lite över tiden. Kronan ändrar sig också varje dag, så att jag tror igår blev många lite överraskade av beslutet och så att vi får alla fortsätta här att mäta. Hur känns det att tillhöra minoriteten? Det är lite surt. Alltså, det är ett jobb, jag brukar säga det. Det är ett jobb det här. Och vi är 6 personer i direktionen och vi har 6 möten om året och vi har oerhört rigorösa förberedelser inför de här mötena och vi har långa, respektfulla diskussioner med varandra. Och ni vet när man är 6 och det här är ett väldigt svårbedömt område. Vi är i ett svårt läge nu med väldigt låg inflation samtidigt som ekonomin växer. Vi räknar med en BNP-tillväxt på 2% i år, 3% nästa år. Så att det är inte helt lätt och vi har en gemensam bedömning över inriktningen, men just vid det här beslutet så bedömde Riksbankschefen och jag att det hade varit lämpligt att sänka med 25 punkter nu och kanske sen hålla öppet för en ytterligare sänkning i höst. Men det är de olika bedömningar vi gör och jag är betald för att fatta de här besluten och det är lika svårt varje gång, men jag kan inte vara sömnlös på nätterna för det. Men vi kommer ligga sömnlösa tills vi får läsa protokollet den 16 juli, va? Ja. Ja, det ska bli spännande. Vi sätter punkt där och så går vi över och sätter det här i sitt större sammanhang. Så att scenen är din. Tack så hemskt mycket för att jag får vara här. Jättekul och kul att vara här på Almedalens finaste, vackraste dag, va? Solen kom äntligen. Rubriken för seminariet är ju ska vi vara oroliga för hushållens skuldsättning? Och där kunde jag svara ja direkt och sen kanske jag kan lämna scenen. Men det där, jag tror att vi är ganska brett överens om att ja, vi ska vara oroliga för hushållens skuldsättning. Och det säger vi, det säger Finansinspektionen, det säger regeringen, Finansdepartementet. Och under det här senaste halvåret så har vi haft ett antal internationella organisationer här. Senaste månaden har både IMF och EU-kommissionen varit här och de pekar just på riskerna med hushållens skuldsättning och att vi måste se till att hantera det i tid innan vi får bredare problem på den reala ekonomin. Och min bedömning är att vi måste ta det här på allvar. Vi kan tycka att vi är jättebra, det går bra för Sverige, vi har klarat oss bra genom krisen. Men vi måste också se vad är det vi har brister här som vi måste försöka åtgärda så snart som möjligt. Och med den räntesänkning som vi nu fattar beslut om den här veckan så är det ju så att hushållen kommer säkert bli än mer intresserade av att låna mer. Och vi har också sagt att vi kommer att behålla den här räntan, låga räntan under lång tid. Och det gör att hushållen också se framför sig att man kanske kan ligga med rörliga räntor och det ökar också sårbarheten i hushållssektorn. Men låt mig kort då gå in på räntebeslutet.
Beslutet var alltså att sänka reporäntan, vår styrränta, med 50 punkter till 0,25%. Och vi gör det för att inflationen är väldigt låg. Den har blivit lägre än vad vi har räknat med tidigare. Och vår bedömning är att den kommer att vara låg under lång tid. Och det här sker ju, precis som jag nämnde här inledningsvis, i ett läge där vi har en uppgång i konjunkturen. Tillväxten blir ganska bra när vi jämför oss också med andra länder, både i år och nästa år. Men vårt mål för penningpolitiken är att få upp inflationen till 2%, och det är väldigt viktigt för oss att se till att också förväntningarna hos hushåll och företag ligger på 2%, inte minst när det gäller löneförhandlingar och annat. Så att mycket låg ränta för att se till att inflationen stiger mot 2%. Och det där med konjunkturen, här ser ni den röda linjen är vår prognos för BNP-utveckling, tillväxt i Sverige, medan den blå står att det är BNP-KICS. Och KICS är en sammanvägning av våra viktigaste handelspartners. Och där kan ni se då att den svenska utvecklingen är till och med lite bättre då än utvecklingen hos våra handelspartner. Så att det ser ganska bra ut när det gäller den ekonomiska utvecklingen. Men det hjälper inte när vi då har en låg inflation. Så sänker vi räntan ytterligare för att se till att efterfrågan ytterligare stärks. Det där med lågt inflationstryck, det är ju någonting som vi inte är riktigt vana vid, och inflationen har då blivit lägre än vad vi har bedömt, och den har blivit lägre under lång tid. Och det har ju väldigt många olika orsaker, men en orsak är ju att vi är ett litet land, vi är en öppen ekonomi och vi importerar låg inflation från utlandet. Det finns många olika studier på det här, och vi studerar ju också det här väldigt noga för att försöka förstå hur den låga inflationen kommer in i Sverige. Men det är också så att vi har varit igenom en djup finanskris och vi har haft låg efterfrågan, och det har också gjort att vi har låga priser. En annan faktor som vi också har studerat ganska mycket, det är när det gäller företagens prissättningsbeteende. I och med att efterfrågan har varit låg så har konkurrensen varit hög om de kunder som finns i marknaden, och det har gjort att företagen haft svårt att få sina kostnader att slå igenom i ökade priser. Och vi tror att när konjunkturen successivt nu kommer igång så kommer det också bli lättare för företagen att också höja priserna så att man har en prisutveckling i linje med sin kostnadsutveckling. Det där med låg inflation. Jag nämnde att vi importerar låg inflation också från utlandet, och den här bilden visar KICS återigen. Det är våra viktigaste handelspartner, den röda kurvan. Ni ser att inflationen i de länderna har gått ner. Euroområdet ännu djupare, det är den blå kurvan, också väldigt låg inflation. Och vi har i USA den gula kurvan som ligger någonstans däremellan. Så inflationen globalt sett är låg. Och det var en diskussion här på morgonen på ett annat seminarium om olika orsaker till den här globalt låga inflationen. Men det finns många faktorer här. Digitaliseringen, några som reser, ökad konkurrens. Man kan lägga ut tjänster på andra länder där det är billigare att producera både varor och tjänster. Minskade handelshinder och så vidare. Så att det här är en fråga, en viktig fråga för oss alla att fortsätta att studera och försöka förstå än bättre. Det här är då vårt beslut den här veckan, att sänka reporäntan till 0,25. Och ni ser den här röda prickade eller streckade banan då, det är det vi kallar reporäntebanan. Och den har vi då sänkt väsentligt jämfört med tidigare. Och den ligger på en låg nivå då på 0,25 ända fram till slutet på 2015. Då räknar vi med att inflationen har tagit fart, och vi räknar med att inflationen når 2% i början på 2016. Det här är vad man i andra länder kallar forward guidance. Det är vårt sätt att visa hur vår prognos ligger nu för den framtida räntan. Det innebär inte att vi lovar att räntan kommer att utveckla sig på det här sättet, utan det är den bästa prognos som vi gör nu.
Så det här är inflationen då, och ni ser att inflationen då stiger successivt mot målet. Och det är som sagt vårt bästa prognos just nu då, att få upp inflationen då, och att den låga räntan ska hjälpa till att stimulera svensk ekonomi. Så det bara tar mig då över till det här med skuldsättningen. Skuldsättningen har ju varit en fråga som Riksbanken har lyft under senare år, under många år skulle jag vilja säga. Och det är inte bara vi som har lyft hushållens skuldsättning, utan det har också Finansinspektionen gjort, Finansdepartementet. Vi har ett nybildat stabilitetsråd som är ett samverkansorgan mellan Finansdepartementet, Riksgälden, Finansinspektionen och Riksbanken. Och vi har haft två möten hittills, och vi diskuterar där just stabilitetsfrågor och vad man kan tänkas behöva göra för att identifiera obalanser och också åtgärda obalans i det finansiella systemet. Med den här lägre räntan nu då, så bidrar det till en högre inflation. Men det är ju sannolikt också så att det kommer att bidra till en högre skuldsättning i hushållssektorn. Lägre ränta gör att det blir mer intressant att låna mer. Och vår bedömning är ju, det har vi sagt tidigare, men nu blir det än mer angeläget att regeringen och regeringens myndigheter ser till att åtgärder vidtas så att vi får en sund utveckling framöver i skuldsättningen. Riksbanken förfogar över ett instrument, vi har reporäntan, och där har vi ju i samband med de penningpolitiska besluten diskuterat effekterna av låg ränta på hushållens skuldsättning. Men vi kan inte åtgärda skuldsättningen med räntan, utan vår bedömning är att nu är det andra åtgärder som behövs för att påverka incitamenten hos hushållen att ta upp mer lån. Och Anders Borg nämnde här amorteringskrav tidigare idag. Men IMF har varit här tidigare, och de har rest frågor om ränteavdragen. De reser frågor om bolånetak. Man reser frågor om att ha en bättre indikator på hur stora lån ett hushåll kan ha i förhållande till sina inkomster. Så att här finns det många olika förslag på bordet, och vi hoppas verkligen att regeringen tar det här till sig nu och återkommer så snart som möjligt då, för att det här är kanske en av de viktigaste frågorna nu, att signalera till hushållen hur spelplanen ska se ut framöver. Vi brukar visa den här bilden över skuldkvoten, och det finns säkert några här som säger ofta det där med skuldkvoten är så konstigt och varför visar ni den. Men det är ett sätt att åskådliggöra hur stora skulderna är i förhållande till hushållens disponibla inkomster. Och ni ser här, det är den röda kurvan, att den har gått uppåt här under en ganska lång period. Och med den ränta vi har nu så når den upp till 185% så småningom. Det är inte, alltså, finns ingen exakt nivå här när vi liksom ser att problemen dundrar in, utan det är ju mer den här inriktningen på kurvan på skuldkvoten som är det oroväckande. Och vi jämför här med fastighetsprisindex, och fastighetsprisindex, det är prisindex för småhus. Och ni ser att det är ju ofta så att hushållens lån går ju för bostadsändamål, så att kopplingen är väldigt god här mellan prisutvecklingen på fastighetsmarknaden och skuldutvecklingen. Så hör till saken att de här prisutvecklingen på småhus har ju varit lägre än om ni tittar på bostadsrättspriser. Priserna på bostadsrätter i Stockholmsområdet tror jag steg med 12,5-13% förra året, så att det var väsentligt högre. Så att det finns en stark koppling, och det är det vi ska diskutera här idag också, hur man ska hitta en god balans mellan hushållens skuldsättning och byggandet. För det är klart, i botten här ligger ju att vi har byggt för lite i Sverige under en lång period. Utbudet har varit lägre än efterfrågan, och det har vi sett framförallt i storstadsområdena, Stockholmsområdet. Inflyttningen är väldigt stor, vi har demografiska förändringar här som kräver också en god planering vad gäller bostäder, men också infrastruktur och annat, så att vi
kan ha ett effektivt liv också i storstadsregionerna. Så att det här är en jätteviktig fråga. När vi tittar då på det här med skuldkvoten så måste vi försöka förstå lite bättre. Alltså vad finns bakom den här aggregerade skuldkvoten och hur sårbara är då de enskilda hushållen? Och då har vi samlat in mer information som vi har publicerat under våren här för att åskådliggöra lite bättre hur de här skulderna fördelar sig i hushållssektorn. Lennart nämnde den här utredningen, Anna Hedborgs utredning, och jag tror konklusionen av den utredningen var den här röda staplarna här. Jag ska se om jag kan peka. Nej. Men den röda stapeln visar alla hushålls skulder i förhållande till deras disponibla inkomster. Och det var då slutsatsen i Anna Hedborgs utredning att ju rika eller ju högre inkomster man har desto högre skuldkvoter. Och man menar på att har man större inkomster så är det då lättare att hantera en större skuldbörda. Men när vi tittar på den här statistiken så har vi då plockat in uppgifter över enbart de skuldsatta hushållen. Så vi tittar på de skuldsatta i förhållande till deras disponibla inkomst. Och då ser ni att det är de blå staplarna här. Och kanske man inte, jag skulle också säga från 1 till 10 det är inkomstgrupper. Så att ettan är lägsta inkomsten och tian är högsta inkomsten. Och högsta inkomsterna i snitt ligger här på 570 000 någonting. Men den blå då skuldkvoten för de skuldsatta hushållen, den är ju högre bland de låg- och medelinkomsttagarna. Och går vi sen och tittar bara på hushåll med bolån så ser ni att den skuldkvoten blir än högre. Så att här får vi ett omvänt förhållande när vi tittar på de skuldsatta. Att här är skuldkvoten högre bland de låg- och medelinkomsttagarna. Och det är ju i de grupperna som man också är mer känsliga för inkomstbortfall, högre räntor eller möjligen ett bostadsprisfall som kan uppstå. Så att här finns en sårbarhet då som vi behöver vara observanta på. En annan fråga är, många säger men de där höga skulderna och dyra bostäderna, de är väl bara i Stockholmsregionen. Men det där är ju inte riktigt sant då, för när vi tittar på den här bilden var skuldkvoten och hushåll med hög skuldkvot finns så ser ni att skuldkvoten är högst i Stockholm, det är helt rätt. Men den är också ganska hög i både Göteborg och Malmö och även i kommuner utanför storstadsregionerna. Det finns också många som säger, men det där är bara de nya 80-talisterna som tar dyra lån. Vi 40-50-talister, vi har ju nästan amorterat ner våra lån så att där är skuldkvoten låg. Men här kan ni se att nya låntagare har något högre skuldkvot än låntagarna som finns i hela bolånestocken. Så det är inte så stor skillnad. Och det kanske är så att föräldrar lånar på sina hus för att hjälpa sina barn så att det här jämnar ut sig över generationer. Men det, ur vårt perspektiv när vi tittar på det här så är spridningen av de här skulderna bredare än vad vi hade trott innan vi gjorde studien. Och varför är vi då oroliga för hushållens skulder då? Det är klart att man vill att det enskilda hushållet ska klara sig väl med de skulder man har. Men det är inte det som är Riksbankens huvudfokus. Vi tittar ju mer på finansiella stabilitetsperspektivet och vi vill vara säkra på att vi kan bedriva penningpolitik på ett effektivt sätt och att den reala ekonomin utvecklas väl. Och när vi är inte oroliga för att de här hushållen ska åsamka banksystemet stora kreditförluster. Det är inte vårt huvudproblem, utan vårt huvudproblem är att vi har sett i ett antal länder som har fått prisfall i bostadsmarknaden att man helt enkelt får en hushållen omdisponera sina inkomster och man sparar mer, amorterar kanske mer och konsumerar mindre. Och får vi en lägre konsumtion så får vi också en effekt på efterfrågan i ekonomin. Arbetslösheten kan stiga och det kan den vägen sen också bli förstås kreditförluster i systemet.
Och ni ser, den här bilden visar några länder, och då ska vi se. Den horisontella axeln visar procentuell förändring i reala bostadspriser 2007-2012. Och på den vertikala så har vi procentuell förändring för konsumtion på samma tidsperiod. Och tar vi Irland då, som ligger längst ner där, så ser ni att de har haft en, alltså, procentuell förändring på minus drygt 30% på bostadspriserna. Och så har vi fått då en effekt på 7-8 minus procent på privat konsumtion. Och man kan säkert mäta på många olika sätt, men det här är någonting Per Kallesen visade på ett seminarium här tidigare, ungefär samma utveckling i Danmark, att just den här skuldbördan har gjort att man också i Danmark har haft en lägre konsumtion under en längre period. Och studier visar att ofta att man, ju högre den här skuldbördan är, desto längre tar problemen att åtgärda, och desto större effekt får vi på den reala ekonomin. Och det här kan ju då i förlängningen få effekt på penningpolitiken och på vår förmåga att hålla inflationen på 2%. Så när man talar om det här med hushållens skulder och bostadsmarknaden, så vill man kanske också som centralbank gärna säga någonting om banksystemet. För det är så att 8 av 10 kronor som en bank lånar ut, eller bankerna lånar ut i Sverige till hushållen, det är finansiering av svenska bostäder. Så att banksystemet och bostadsmarknaden och hushållen, vad som händer i de här sektorerna, är väldigt beroende av varandra, och vi är beroende av att vi får en stabil utveckling. Bankerna finansierar ungefär 24%, alltså en fjärdedel är marknadsfinansiering av bostadslånen finansieras till hälften av marknadsfinansieringen är säkerställda obligationer. Och säkerställda obligationer emitteras i Sverige och i utlandet. Och här är det ju så att för att kunna placera de här obligationerna så behöver man marknadens förtroende. Och det har vi idag. Bankerna är väl konsoliderade och har en god likviditet, så att bankerna kan hantera det här väldigt väl. Men som litet land så måste vi ju se till att vårda detta, så att vi också framledes kan hantera den här stora stocken som ligger på ungefär 2000 miljarder. Det är också så att det svenska banksystemet är sammanlänkat. Bankerna placerar, de köper sådana här säkerställda obligationer av varandra. Och på det sättet så är det så att skulle vi få ett problem i bostadsmarknaden som fortplantar sig till de här säkerställda obligationerna och förtroendet för den marknaden, då är det så att bankerna är så pass sammanflätade att får man ett problem med en bank, så är det en risk att det också sprider sig till övriga banker. Och det är också så att vi har jämförelsevis ett väldigt stort banksystem i förhållande till BNP. Det har gjort oss väl i många avseenden. Vi har kunnat hantera stora företag i den här regionen. Vi har en stor gränsöverskridande verksamhet, vilket ur EU-perspektivet är bra. Men å andra sidan så är det ett stort ansvar för Sverige och svenska skattebetalare att hantera. Och därför är det väldigt viktigt att vi också arbetar förebyggande, som vi har gjort med mycket kapital i bankerna, hög likviditet. Och nu att vi också ser till att vi kan hantera den här växande problemen med hushållens höga skuldsättning. Och det här är min sista bild för att visa att det där med hushållens skuldsättning, det påverkar, det kan påverka den finansiella stabiliteten. Via bostadsmarknad, säkerställda obligationer, får vi problem i det finansiella systemet så spiller det omedelbart över till den reala sektorn, till företag och hushåll. Men det är också så att vi kan få konsumtionseffekter om hushållen drabbas så småningom av några problem, kan vara högre räntor, vilket vi kommer att ha i framtiden.
Men det kan vara bostadsprisfall eller inkomstbortfall eller annat som påverkar just konsumtionen och som kommer att påverka den svenska tillväxten. Och det finns allt för många exempel i omvärlden där vi ser att det här har hänt. Så jag tycker det är viktigt att vi inte sticker huvudet i sanden utan att vi försöker resonera nu om vad är det vi kan göra för att ha en god utveckling också framöver. Och jag tror att det är också viktigt att säga att ur Riksbankens synvinkel så är vi inte intresserade att ha några Alexanderhugg eller stora åtgärder just nu. Men det är viktigt att det finns en plan som gör att vi kommer in i en sund utveckling, att hushållen ser hur spelplanen ser ut framöver och att vi också kan fortsätta att ha välstånd i vårt land och en god tillväxt. Tack så mycket. Tack för en mycket koncentrerad föredragning. Nu ligger vi för 17 i linje med tidsschemat. Mycket bra. Jag noterar att du här gör en markering, nämligen att vi kan inte med räntevapnet påverka hushållens skulder särskilt mycket. I en synpunkt som en del av era kritiker har påpekat under en tid, utan nu måste politiken ta sitt ansvar. Det här uppfattar jag lite som en annan nyans. Betyder det att nu kommer ni fokusera på att med penningpolitiska åtgärder komma upp till 2% inflation, nu är det dags för politikerna att ta itu med hushållens skulder? Om jag får formulera med mina ord då, så är det ju så att vi har hela tiden haft inflationen i fokus. 2% är vårt inflationsmål och har varit hela tiden. Och på marginalen har vi också resonerat om hushållens skuldsättning och tagit in det som en del i våra bedömningar. Men när vi nu kommer ner på väldigt låga räntenivåer, ju längre ner vi kommer här mot nollan, så blir det ju väldigt svårt för oss att ta in hushållens skuldsättning. Så att på det sättet har du rätt att vi har delvis uttömt vår kommunikation på det här området, och därför så taggar vi kanske också upp kommunikationen gentemot dem som är ansvariga. Så nu sätter ni mera press på politiken och Finansinspektionen? Ja. Ja, nu har jag fattat varje fall signalen. Du säger så här att detta med skuldkvoten, det är ingen exakt vetenskap, det är mer trendriktningen. Och därför blir jag lite förbryllad, för jag på en av dina bilder, jag tror det var bild 9 när jag tittade noggrannare, vi behöver inte bläddra fram det, men då skriver du i varje fall att hushållens skulder fortsätter att öka till det föregående. Här ser det ju faktiskt ut som att hushållens skulder planar ut. Från 2010. Ja, nu drar de ju iväg upp här då. Jag tror inte vi har uppdaterat bilden här med sista informationen då från igår, så att den drar iväg ut mer. Men den här, att den planar lite där, det tror jag faktiskt är bolånetaket som gjorde att det ändå planade lite grann där. Mm. Okay. Så att det är nog en effekt. Jag tror vi stannar där för stunden. Tack så mycket.